Man har suttit ner på jobbet, har nu energi som fan och dum som jag var. Tog jag en sväng förbi dig, om inte var årets sämsta idé. Så säger du har säkert flyttat till Berlin, skaffa annan handskontrakt och ville vara som alla andra. Man fick det sagt. Och innan jag drog, så en stund och tog ditt bort och fundera om jag var någon jag kunde sagt och gjort. Mitt i Stockholm, det är trafik, just den gröna vågen, var det bara tur. Flyta hem sen. Flyta.
fint att vara här. Det, vi har spelat några spelningar ända i vår, så att det har varit ganska olika låtar på varje spelning, men det här är en speciell kväll och det är kul. Jag har hunnit med klädbyte här, det är första gången. Thank you.
Plötsligt känns inget bra. Varför har jag inte rensat ut det fulaste jag har? För så klart är det just det jag har på mig idag. Strumpbyxor med tomma hål. Jag har på mig dem ändå. Det får gå. Du säger det är punk, jag säger det är BMDs. Jag går och köper något mjukt som jag kan ha tills dess. Att saker känns bra igen och jag inte är galen. Ett glömsk och håller på snubben, rädda farlig för katten. Men jag känner mig så här.
bäst. Du berörde mitt innersta den här sista våren. Sen tänker jag inte på dig nog mer. Det är sista chansen för oss två att diskutera. När vi möttes där på stället, en kall kvällskvist, hade jag gett upp om jag var cynisk, jag visst. Mina vänner hade redan gått och några hade bekanta främt tiden genom att prata. För minskande om andra, så bestämde jag att spendera tid. Helt för mig själv när du dök upp i baren, när min öl precis tappat så kran. Det ledde till ett par intensiva veckor, tappa fokus på situationen inom vården och på alla andra frågor. Vi hade det sjukt vid att skratta till och med i sömnen. Sjöng i sömn i din sova på vi är den drömmen. Att påven var som i mitt barndomshem i samma mönster. Var byggt en nota, gamla dörrar och fönster. Med tankar slogade i, som en skötte den är växt. Yeah.
Det är sådär att om man umgås med mig på något sätt eller råkar träffa mig någon gång så kan det hända att man hamnar i en låt. Och en lite otippad person som har hamnat på den här Mercedes-skivan, som en, hon har en så här, biroll, men det är skådespelerskan Stina Ekblad. Det var sådär att jag har jobbat på olika extrajobb under åren, och senast jobbade jag på Dramaten i receptionen där. Och
en sen kväll, vi stänger klockan 11 och allt det där, så ringde Stina och undrade om jag kunde stanna kvar lite efter att efter klockan 11, efter att vi stängde, för att hon behövde hämta ett par skor där hon skulle resa bort nästa dag. Och så sa jag att, ja, att det är klart att jag kan vänta på dig. Och sen hände det här. Spår. Hon plockar den som tack för min insats igår.
Du hade köpt fint kakel på plocket på en parkeringsplats. Fick du betala det? Polisen ordnade en paus mitt i köpet. Du hade några rena nålar i bagaget. Det var en vän till dig som skulle ha dem. Du tänkte jämt på andra, glömde känna efter själv. När det sen hände något i dig som var utanför ramen, fimpar du hål på din skjorta och blev alldeles utslagen på det kalla kaklet som en naken liten hare. Har du några minnen av den? Några minnen av jag var den enda som var hemma, som fick se när dina ben inte gav nå mer.
du släpar dig fram. Och fram dassarna, jag såg chocken och skräcken sippra fram i ögonen. Jag var bara ett barn när jag grävde ner dig under min gran. En röd gran, lika gammal som jag. Telefonkatalogen for fram. Jag letade efter någon som kunde ta dig om hand. Hade precis skaffat körkort och måste stanna och tank. Fick stiga ur bilen och kolla på vilken sida tankklocket var. Och från baksätet hör jag ett ja. Om jag tänker på dig när jag annars redan är ledsen, då blir allt ännu värre genast. Om jag tänker på dig när jag annars redan är glad, då blir allt ännu bättre än vad det var. Om jag tänker på dig när jag annars redan är ledsen, då blir allt mycket värre genast. Om jag tänker på dig när jag annars redan är glad, då blir allt ännu bättre än vad det var. Taxin hade hittat en kattunge på vägen. Jag ville så ha den, men sa gammal vana att den nog skulle till grannen. Brorsan fick övertalat den. Och snart såg den på magen. Men jag kan sakna dig. Jag saknar dig. Jag saknar dig. Thank you.
Nu har vi kommit fram till sista låten för ikväll. Och jag vill presentera det här fantastiska bandet som jag har spelat med i vår och som är här ikväll. Mikaela Hansson på keyboards och sång. Majken Eklöf på bas, gitarr och sång. Och Daniel Holmström på trummor och flygelhorn. Hur ska du bli av med mig?
Nu är mina låtar är slut. Men jag tänkte, det finns en låt som har gett namnet till en av låtarna på skivan. Och den kan knyta ihop den här kvällen ganska bra. Och den är skriven av Gene Steinman. Tänk att vi kör den. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit restless and I dream of something wild. Every now and then I get a little bit helpless and I'm lying like a child in your arms. Every now and then I get a little bit angry and I know I got to get out and cry. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Thank you.
out his only love in the dark. There's nothing I can say, a total eclipse of the heart. Once upon a time I had love in my life, but now there's only love in the dark. There's nothing I can say, a total eclipse.